Ja, välkommen. Mackan är tillbaka. Idag ska du få dra ett riktigt klassiskt skidjärpass, 500 meter. Jajamän, 10 stycken 500-ringar. Så det gör vi, 10 stycken 500-ringar och så sen vilar vi 3 minuter så kör vi 5 stycken 100-ringar bara för att liksom lägga lite grädde på moset som man säger. Vad ska vi tänka på idag? Nej, men det är lite som sist. Försöker jag gå ut ändå hårt kanske och sen, men ändå en jämn fart på alla de 10 första intervallerna. Så är det. Det här är första passet vi kör en bestämd meter. Och det betyder alltså att mackan kommer att vara klar. Och det är efter mackans meter vi kör. Så har ni då, så jag skulle säga att sätta den på fristakning där hemma är det bästa i displayen. Och så sen så kör ni efter vad jag och mackan, jag säger som mackan kör. För att annars så kommer vi komma i otakt. Så drar du då fortare än mackan, ja, då kommer du hinna 520-550 meter. Drar du långsammare kanske du hinner 320. Och då får det vara bra. Så kör vi på mackans tider som då är 500. Och försök då att vara i närheten om du har den möjligheten att vara i närheten av honom. Men vi kör efter, det skulle jag rekommendera i alla fall. Slå den på fristakning och så följer ni oss. Och du är väl redo? Ja, jag är klar. Då bara ställer vi oss som vanligt. Har ni inte värmt upp så gör det före. Tryck på paus, kom tillbaka. Här värmer vi inte upp någonting utan vi kör igång med första intervallen när mackan är redo. Så 500 meter gånger 10, en minut vila. Sen 3 minuters vila. Sen kör vi 100 meter med en minut vila. 5 stycken. Varsågod och börja. Och då ser vi, likt de tidigare veckorna när både Emil och Mackan körde, så är de jättesnabb ner på den här tiden de ser sig framför att orka hålla. Så det är en rejäl insats från start för att komma ner på de här höga 1,40 som man ligger på nu. Eller höga, låga 1,40, förlåt. Och då, för att förtydliga då, så Mackan kör 10 gånger 500. Och då betyder det att ni andra får hänga med på det här passet. Och när jag säger stopp, då vilar vi. Och så vilar vi en minut mellan varje. Mycket bra. Vi är igång bra. Bra mackan. Då har vi då tagit oss drygt halva första intervallen. Vi är snart 300 meter har gjort. Har vi 100 meter kvar? Bra Marcus! Håller vi tryck hela vägen, kom igen! Hela vägen in mackan, det betyder att han har 15 meter kvar nu. Och där är vi klar, bra! Bra start! Och då gör vi så att ni andra, ni slår av också nu, så vilar vi en minut. Och då vet ni själva om ni har hunnit 400 eller 550 eller 600 meter. Då försöker vi köra vidare på det också. Vi kör efter mackans kapacitet idag. Då har vi 30 sekunder kvar där på vilan. Då har vi 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1 och så är vi igång igen då. 500 meter väntar. Bra mackan.
har snart dragit halva den här intervallen, 250 meter. Det passerade vi där. Och halvten kvar, bra jobbat. Mycket bra, då håller vi tryck. Härligt. Sådär ja, mycket bra. Vi har 100 meter kvar. Där. Bra. Bra Mackan. Härligt att se. Så där ja, bra. 10 meter kvar, kom igen. Bra. Bra Mack. Mycket bra jobbat där hemma. Har gjort två. Vad får du för feeling på starten? Ja, det var lite tungt i början, men jag hoppas jag kommer igång. Det är väl bara, det är väl, så kan det mycket väl vara. Så att man, det är bara, det är väl nästan lite skönt att ha skrivet, för då blir det bra pass ändå. Absolut. Så, har vi drygt 30 sekunder kvar att vila. Det var ordning, då har vi 20 sekunder kvar. Ställer ni upp er igen. Tio sekunder, då är jag bara redo. Då drar vi alltså tills Mackan är klar, som vanligt. 4, 3, 2, 1 och så är vi igång igen. Kom igen då! Mycket bra! 500 meter! Står alltså på schemat och det är 10 gånger det ska göras och det här är tredje. Kört halva den här intervallen också och försöka dela in det i små små bitar i 100 meter eller i hälften, och där har vi då passerat hälften på den här intervallen. Bra. Den tredje intervallen är här. Snyggt. Bra Mackan. Kom igen nu, orkar vi hålla trycket? Ärligt! Bra, 100 meter kvar, kom igen! Såja, bra! Mycket bra Mackan! Har vi bara några meter kvar, några avtag till ska ni orka. Bra jobbat! Och där är Mackan i mål. Bra! Har vi en minut vila. Nu är du snabbare. Tar du i mer eller bara att man kommer in när de passar? Ja, det släpper lite känns som. Ja. Men det vänder något andra hållet snart igen. Ja, det är positivt. Ja. Men det jag vill komma till, det är att man ska ha med sig det, att när man kör så pass kort och intensivt så kan det ta någon intervall, och kanske man inte har, att det kan ta någon intervall innan man liksom svarar ordentligt. Precis. Så ge inte upp det, säger jag. Och det ser man att man kan ganska stor skillnad på första och tredje. Då har vi 20 sekunder kvar. Och gör den fjärde 500-ringen. Har vi 10 sekunder, ställer vi oss redo igen. 4, 3, 2, 1 och så är vi igång igen. Mycket bra, nummer 4 alltså. Utav de här 500 meterna, vi ska köra 10 stycken. Så vi är på väg mot hälften här snart.
Mycket bra. Jobbar vi på. Stavtag för stavtag. Halva intervallen är körd. Mycket bra. Jobbar vi hela tiden nu. Fokuserat. Vi ser på mackan, det är fokus på varje stavtag. Försöka få ut så mycket som möjligt av dem. Bra mackan. Såja. Mycket bra där, då har vi bara 60-tal meter kvar. Nu jobbar vi hela vägen in i målet. Ni jobbar tills ni ser mackan sluta dra. Kom igen nu. Bra Marcus. Då har vi bara 15 meter kvar och vi har bara 5 meter kvar och vi är klar. Bra. Snyggt. Har vi gjort 4 stycken, då har vi 6 stycken kvar. Det betyder att när vi har nästa så har vi gjort hälften. Helt enkelt har inte kommit till hälften. Har vi minut kvar? Vi är oss redo. Mackan drar igång 20 sekunder och startar ni allihopa. Då har vi då bara 7 sekunder. Vi har 5 sekunder. 4, 3, 2, 1. Nummer 5. Kom igen nu. Bra mackan. Orkar vi hålla ihop det här? Hela passet ska vi orka. Mycket bra. Mycket bra. Bra mackan. Jättestarkt här nu. Orkar vi hålla där? Då har vi då kört halva intervallen igen. Marcus, bra alla där hemma. Då har vi mackan knappt 200 meter kvar. Så då jobbar vi. Snart har vi gjort halva. Helt upplägget med 500-ringarna. Då har vi 100 meter kvar. Kom igen nu, orka mackan. Mycket bra. Där har vi det. Kom igen nu. Sista 30 meterna. Bra Marcus. Bra. Då är vi klar. Mycket bra. Snyggt. Då har vi gjort hälften. Då har vi då hälften kvar. Bra mackan. Det får flåsa lite i alla fall. Ja, det blir bara mer och mer också. Det är bra. Ja, det här är. Det är jättebra. Nu får man börja räkna ner också. Ja, det är alltid skönt att gå förbi den. Vi pratade om det tidigare veckor också, att det är alltid skönt att komma över hälften. Då har vi 20 sekunder, ställer i ordningen. Då har vi 5 stycken, 500 meter kvar. 10 sekunder, 9, 5,
4, 3, 2, 1. Och där är vi igång igen. Mycket bra, Mackan. Nu kämpar vi på där. Vi har kommit en bra bit in i passet. Nu börjar det kännas lite även på det sättet. Då är det bara att kämpa på. Vi är många som drar nu, så kom igen. Bra, Mackan. Härligt. Mycket bra, jobbar med mycket tryck. Nu får Macka mycket tryck på det här. Och jag tror att han är positiv. Splittar här igen. Mycket bra. Nummer 6 är han sådär. 100 meter kvar har vi. Snyggt, Mackan. Sista 50. Kom igen. Ja, där är vi klar. Jättebra. Riktigt bra. Har vi 4 stycken kvar. Sen efter det har vi 3 minuter vila. Sen kör vi hundringar, lite sporter. Med 1 minut vila. 5 stycken sådana också kör vi. Mycket bra pass vi börjar göra. Då har vi 30 sekunder, så nu får ni göra ställa i ordningen. Dra igång. Intervall nummer 7. Tio sekunder. Gör oss redo att dra igång det här ändå. Den nummer 7, 500 meter står på schemat. Och vi drar igång där. Kom igen, Mackan. Mycket bra. Nu hämtar vi hem det här passet. Härligt att se. Sådär, ja. Bra, Marcus. Mycket bra. Kom igen. Kom igen nu. Härligt. Bra! Jobba på! Då går vi mot halvintervall igen. Superbra! Jobbar vi på. Där har vi alltså kört halva intervallen. Jobbar vi hela tiden nu, kom igen! Härligt att se! Bra! Jobba, jobba! Bra, Mackan! Kom igen nu, 50 meter bara nu, kom igen! Där har vi 50 meter kvar! Bra, jobba, jobba! Där är vi mål. Ja, bra. Bra. Har vi bara 3 stycken kvar? Bra, Mackan. Fokusera på de här 3 sista. Snyggt. Mycket bra. Halvminuten. Ställ dig oss redo.
Tre stycken har vi kvar att göra av de här. Och det drog till med dagsbästa på den här då. Det var lite oväntat. Ja, det var bra. Då har vi 10 sekunder. Fem, fyra, tre, två, ett. Kom igen nu, då kör vi! Härligt! Bra, Mackan! Hittar ni flytet? Nu börjar det bli jobbigt. Riktigt jobbigt. På 8:e intervallen är vi. Och då är det bara att hitta flyt, hitta tryck, tidigt tryck som vi pratar så mycket om. Här sätter vi trycket. Vi håller emot i höften, lik Mackan gör. Och försöker få ett flyt i det. Så att det inte blir att man vevar bara, står och vevar med armarna när man börjar bli trött. Tredje sista intervallen, vi har 100 meter kvar. Vi har 75 meter kvar, kom igen Mackan. Återigen, jättebra intervaller du får göra, kom igen. Härligt. Kom igen då. Och där är vi mål, bra. Mycket bra. Snyggt. Då har vi 2 intervaller kvar, sen har vi 3 minuter vila. Sen har vi lite hopp och lek som jag kallar det. 5 gånger 100 meter med en minut vila som avslutning av det här passet. Men det betyder att vi snart är klar. Så att nu är det dags att börja ta ut det sista. Även du. Ja, det är inget svar. Ja, nu är det inte att spara på här. Nej. Grymt. Ja, har man power kvar nu då gäller det att ta ut de 2 sista här. Ja. Precis, och hämta med dem. Nu ska ni utmana Mackan. Om ni varit lite efter så se till att vara lika man. Orka lika. Ni ska hinna 500 meter nu. Det är 15 sekunder till start. Så gör er redo. Nu utmanar vi. Världseliten. Här har ni facit. Här, så här bra måste ni vara om ni ska vara där uppe i Vasaloppet. Och vi har 3, 2, 1. Och vi är igång. Kom igen Mackan. Näst sista. Draget 200 meter redan, jättebra start. Kom igen alla där hemma. Näst sista 500 igen. Kom igen nu. Bra Marcus. Jobba med, du orkar. Snart slut på det här, kom igen. Kommer vi ihåg att ventilera ordentligt, ta in luft och blåsa ut hela tiden. Trots att man blir jobbigt, det är lätt att man spänner sig när man blir trött, tvärtom. Mer avslappning. Bra Mackan, 100 meter kvar har vi. Bra. Kom igen nu. Lite att se, där är vi mål. Bra Mackan. Näst sista intervallen. Jag håller ihop det här bra.
Har vi en 500 meter kvar, sen har vi lite vila, 3 minuter. Och sen tar vi lite 100 meter, men vi tar en 100 kvar här nu. Som sista del i det. Som. Bra Mackan. Har vi 25 sekunder kvar. Ställer oss ordningen. Sista 500-ringen för idag. Mackan, du ska ju alltså vara under 1.42 då. Då är det bra. Och ni andra utmanar han så gott det går. Vi har 5 sekunder på oss. 3, 2, 1. Sista nu då. Kom igen. Mycket bra. Kom igen. Snyggt. Bra start, Mackan. Orka här nu. Kom igen nu. Härligt. Nu orkar vi ligga här. Det här är jättebra. Och ni andra också. Orka fina. Våga vara utanför komfortzonen här nu. Kom igen nu. Bra, Mackan. Bra. Orkar vi? Då har vi gjort halva intervallen. Mycket bra. Bra. Orka. Ge inte det. Kom igen nu. 30-40 sekunder kvar bara. Kom igen nu. Orkar du hålla dig där? Kom igen nu. Du orkar. Håll emot. Kom igen. Ja, bra Mackan. 100 meter kvar har vi. Kom igen nu. Så där ja. Kom igen Mackan, du har 70 meter kvar. Du orkar hålla mot där nu. Du måste göra en spurt för att klara 42-tiden. Kom igen. Kom igen. Lysande. Kom igen. Där är du mål. Och du drar den på 1.41, så du klarar det. Bra. Då är det alltså 3 minuter vila. Sen kör vi 100 meter. Hopp och lek som jag kallade tidigare. Och då blir det ju väldigt kort. Då kommer vara, det blir ju samma sak där. Vi kör ju Mackans tid på 100 meter som ni kommer att få köra. Det kommer ta ungefär 20 sekunder. Men just nu har vi 2.5 minuter vila. Låter man flåsa lite. Då ska han få säga något väl valda sen. Går det bra? Ja, men det går bra. Vad skulle du säga? Du har gjort mängder av de här passen. Hur bra är du idag? Om du bara går på skidhjälp liksom. Nej, men jag tycker ändå helt okej. Okay. Ja. Jag tycker det är ganska bra. Jag har ju hållit ihop det, tycker jag. Visst, hade jag varit i riktig superform, då hade det nog gått lite fortare ändå. Men framförallt hade jag inte klappat ihop än, tycker jag är bra. Så, det är bra. Du har inga jättehöga förväntningar på det. Nej. Nej, men jag går ju hårt tycker jag. Så att, och du går ju nästan fortare och fortare hela tiden. Ja, det har ju ändå varit positivt. Ja. Så det här, men går du medvetet lite lugnare de två första? För de är ju 2 sekunder på 5 minuter långsammare. Ja, men jag var lite seg tyckte jag. Så att kanske höll tillbaka lite för att komma in i det och bli varm ordentligt. Och få jobba ur kroppen lite. Och sen släppa lite. Du, vad gör man nu? Är det bara att ta i allt man kan? Ja, nu är det bara att ta i allt vad du kan. Det är hellre att vägga. Hellre göra 4 bra än 5 bra då, liksom. Eller 5 halvbra liksom. Det tar vi med oss. Hellre att ni gör krokna på någon av de sista än att ni håller igen. Det är 100 meter och vi kör samma sak eftersom att vi har bestämt längd så kör vi Mackans längd så hinner ni 110 eller 82. Det spelar ingen roll. Ni kör efter Mackans kapacitet då. Så jag styr när den ska starta och när den ska stoppa. Det är 100 meter. Det är 1 minut vila så ganska lång vila. Eller väldigt lång vila med tanke på att det är 20 sekunders arbete bara. Och vi startar om 50 sekunder. Det är det sista vi gör. 5 stycken sådana här. Sen är passet klart. Byter du motstånd eller fortsätter du på din nia? Nej, jag fortsätter på min nia. Ja. Hade jag tyckt att det var väldigt segt nu så hade jag nog gått ner lite
i motstånd. Så om man har haft en negativ, alltså gått blivit långsammare och långsammare, då kanske man ska dra ner lite. Ja, precis. Det tycker jag. Och det kan ju bli så att jag känner efter första här att det var hemskt och seger var. Då kanske jag sänker till åttan. Japp. Då är jag oss redo. Då har vi 25 sekunder kvar. Hundra meter alltså. Står på schemat och det är fem stycken. Så det är inte mycket. Det betyder att det kommer vara ungefär 1 minut och 40 sekunder effektiv arbetstid kvar. Och vi börjar om 5, 4, 3, 2, 1 och vi är igång. Kom igen då! Ja, kom igen! Kom igen, Mackan! Bra! Härligt! Du har gjort halva. Kom igen! Bra! Jobba! Snyggt! Kom igen! Ja, och där är du mål. Bra! 18 och 1, är det bra eller? Nej, det är dåligt. Det tror jag inte. Ja, men jag tyckte det var bra. Nu har vi 50 sekunders vilan. Har vi 4 stycken sådana kvar. Och det här blir lite gräddet på moset. Det blir lite att laka ur en redan trött. En trött muskel, en trött kropp då, som vi lägger in dem här för. Då har vi då. Gör oss redo. Det är start om 10 sekunder. Nummer 2 av 5 ska vi göra. Kom igen, Mackan. Det är 5 sekunder. 4, 3, 2, 1. Kom igen nu! Jobba! Bra, Mackan! Jobbar vi! Orka nu! Kom igen! Passet är snart slut! Bra! Du har halva intervallen gjord! Kom igen! Ja! Bra! Där har vi det! Mycket bra, Mackan! Jobba! Bra! Där är vi mål! Vi drog 18 och en igen. Då har vi 3 stycken 100 meter kvar. Det skadar inte axeln här nu live i basen. Jag ska ge dig passet. Ja, va? Ja, bra. Det går bra. Har vi 30 sekunder kvar. Och titta nu på Mackan, eller det kan du göra efteråt, men se också nu att det är lätt att man blir trött. Man börjar bara veva, man märker att vatten eller tiden bara rinner iväg. Men försök hålla tryck på det, som Mackan försöker. Han försöker hålla tyngden och trycket på staven, som jag säger, men jag menar i snöret för att inte tappa. Och vi har 10 sekunder kvar till start. Och det är det som är så viktigt nu när vi börjar bli trött, att inte bara veva och stressa. 5, 4, 3, 2, 1. Kom igen, tredje, sista, kom igen! Bra, Marcus! Halva intervallen. Bra, där är vi mål. Då drog han 17:09. Bra. Har vi 2 kvar. Rätt sekunder. Gör oss ordning. Har vi 2 stycken hundringar kvar. Tjugo sekunder. Tio. 5, 4, 3, 2, 1. Kom igen nu, då kör vi. Näst sista intervallen. Näst sista vi har för idag. Kom igen, Mackan. Du har gjort halva intervallen. Bra, jobba. Såja. Och tillbaka på din 18 och 1. En sista då.
Sen är passet klart. Mycket bra. Sekunder, gör vars ordning, ställ ner igen, så gör vi sista. Sista intervallen startar om 10 sekunder. Fem, fyra, tre, två, ett. Jajamän, kom igen! Då kör vi, kom igen Mackan! Bra, jobba, jobba, jobba! Jobba! Du har kört halva intervallen, kom igen nu! Sista vi gör! Snyggt! Kom igen, orka, orka, orka! Ja, där är han mål! Bra Mackan! 17-8, du avslutar med dagens bästa och fortsätter göra också. Grymt! Bra jobbat allihopa och kul att ni är med och drar. Nästa vecka, då vet jag inte vem som står här, men det ska vi ta reda på snart. Så var med nästa vecka igen. Du får nog vila i alla fall den vecka. Ja, tack. Eller minst. Tack. Så du driver under pulsen, du fråsar i alla fall, men driver ja, jag ligger 174 nu. Ja, då driver han pulsen. Jag är en bra bit över 83 på 100 meter. På 100 meterna. Bra. Tack för att ni har tittat. Tack för att ni har dragit. Jätteroligt här. Vi är snart tillbaka. Nästa vecka är vi tillbaka igen. Så då kör vi då. Tack för den här.